Vadå, titta upp en gång. Men sitt still, jag försöker rita. Oj, har du gråtit? Nej. Hej! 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 Kan du titta upp en gång? Men Molly... Alltså, vad är det med er två? Alltså, nu har jag frågat 1000 gånger. Alltså, ni säger inte vad som har hänt. Har ni bråkat, eller? Nej. Alltså, vad taskiga ni är som inte berättar. Men Molly, lägg av. Måste man berätta exakt allt? Nej. Okej. Okay. Jag har träffat en kille. Och... Jag typ råkade säga en sak och... Nu så han typ skitsur på mig. Eller ja. Jag var jätteoskön. Men varför har du inte sagt någonting? Vem är det? Alltså säg inte att det är Frans, för då dör jag. Men nej, jo. Det är... ingen du vet. Men visa en bild på honom. Han har inga på sin lista. Okej. Vad ska du göra då? Jag vet inte, han svarar inte när jag ringer. Men skit i honom bara. Men alltså, du måste säga förlåt. Jag vet. Och du då? Vem har dissat dig? Alltså, faktiskt så... Va? På riktigt? Vem? Nej, det är... Det är bara Justin. Hon är typ sur på mig. Jaha, alltså jag trodde det var någon kille. Men varför är hon sur på dig? Alltså... hon är ju typ sur på mig för att hon... Hon tycker inte jag står för att... Att du gillar tjejer... Ja, så du gör det ändå? Mm. Ja, och... jag gillar ju typ Justin. Oj, det låter... komplicerat. Kolla, likt ju. Den är jag inte. Jag känner på mig något mycket. Men det är ju ändå bra.